Hej och välkomna, idag så är jag här med en ny video och idag blir det en lite mer tråkigare video. För idag ska jag berätta lite om min CP-skada och hur det har påverkat mitt liv. Jag fick min CP-skada när jag föddes, för mitt hjärta slog inte på 24 timmar. Och på ett vis fick jag läkare igång mitt hjärta. På något sätt, jag vet inte exakt hur. Och efter en vecka på intensiven så fick jag åka hem. Alltså, själva CP-skadan har ju präglat mitt liv. Eftersom det är någonting som märks på mig. På den här tiden så satt jag på rullstol och kunde i princip inte göra någonting själv. Jag var väldigt beroende av mina föräldrar och min omgivning. Sen så när jag började ettan så satt jag i rullstol som vanligt, men då var det en lärare som sa det. Men du Elias, ska vi inte testa att gå och träna lite? Jag tänkte, ja varför inte? Det, träna och försöka är ingen dator. Sen så märkte jag det. Men jag var ju på att lära mig att gå. Och sen så tänkte jag, men då kanske jag till och med kan lära mig att springa. Och jag tränar och tränar och tränar. Och sen så skulle jag springa. Och sen så utvecklades och utvecklades jag. Sen så i typ trean tror jag, så behövde jag inte rullstolen. Visst, om det var lugnt och gå och sådana saker, då behövde jag ju rullstolen för att spara energi och sånt. Men jag satt ju inte fast i rullstolen och sånt. Men det var ju väldigt svårt med finmotoriken och liksom pillerjobb. Det var det värsta som fanns. Och CP-skadan har ju påverkat mig väldigt mycket. Eftersom den har ju begränsat mig till viss del. Men jag har varit så jäkla envis jämt. Så jag har ju utvecklats så jag kan typ göra det mesta. Det är just den här finmotoriken, så just knappar och sådana saker. Det är satan själv som har uppfunnit knappar. Det kan jag lova er. Och sen så har det ju påverkat mig också det här att direkt man träffar en ny så hör du att jag pratar annorlunda. Det är sorterat. Men herregud, Elias, han måste ju ta droger. Han är full. Eller vad är det? Visst, det är kanske roligt. Första gången, det kan ju inte veta, men det är inte så där jättekul att bli kallad för jävla knarker. Att man alltid är full och påverkad. Men det är väl som man får ta, antar jag. Och liksom,
Man förr har varit generellt väldigt positiv till mig. Det blev alltid så bra när jag såg mig. Och det var ju väldigt skönt att så många liksom stöttade mig. Men när det kom nya personer, då var det alltid liksom att, ja men, han pratade ju så konstigt och... Men vissa personer tror ju att en CP-skada, det sitter liksom i hjärnan, det är det som är fel. Men så är inte fallet. En CP-skada är en nervskada. Det är liksom nerverna som skickar en signal till musklerna att det ska dra ihop sig, som gör att det blir svårigheter. Och det finns självklart olika problematik, som det heter, alltså olika grader utav CP. Liksom vissa kan man knappt märka på och vissa liksom behöver jag med nästan allting. Det är liksom person till person. Men det jag tycker är synd att folk liksom är rädda att fråga liksom om själva diagnosen. Och jag skulle säga att jag liksom inte har en sån stor liksom handikapp, skulle jag säga. Och men ändå så tycker jag folk synd om mig liksom, för jag har min CP-skada. Och det kan jag inte förstå, för min CP-skada påverkar ju inte mig på något sätt mer än att jag skakar mer och har svårt med finmotorik. Och samma prate som ni säkert hör, men... Och tänk gärna på vad ni säger till folk. För jag vet att det är jävligt många som säger jävla seping. Och så tror ni att ni syftar på att den personen är dum i huvudet. Men när jag är nervskada så kan ni kommentera hur ni sätter ihop nerver till hjärnan. Hur ni tror att ett nervfel är samma sak som ett hjärnfel. Alltså... Jag fattar inte riktigt hur folk tänker det. Och det är ju väldigt respektlöst, tycker jag, att folk inte kan inse att även fast folk har en sjukdom så kanske de kan göra samma saker, fast de kanske behöver göra på olika sätt och ha olika mycket hjälp och hjälpmedel och sånt. Men då kanske folk måste anstränga sig och förstå personen. Det kanske inte blir att poppa hela personen. Han är med den där dumskallen eller superbarnen. Det vill man ju inte. Men det är på den personen. Tänk ifall du hade en sjukdom. Det är inget man väljer. Och jag fick välja, så skulle jag alla dagar i veckan liksom slippa CP-skadan. Men den har ju också gett mig lite fördelar också. För jag skulle säga det att tack vare CP-skadan så har jag liksom försprung för alla andra. För att jag har insett det att... Man kan inte ge upp. Man kan inte bara lägga sig ner på marken och gråta och tro att någon kommer med en silverbricka och serverar det du vill ha. För om jag har trott det så har jag suttit i rullstol, drägrat och inte kunnat gjort någonting intensivt. Men eftersom jag liksom aldrig har gett upp så har jag tagit mig hit. Jag kan ha på mig saker och ting och jag kan prata och bli förstådd.
Men så det vi har sagt med det är just det här att ge inte upp oavsett vad den där coola personen säger. Oavsett vad den där läkaren säger. Det är du som bestämmer vad som kommer att ske. Om du bara ger upp och går efter vad andra personer tycker och tänker, så kommer du aldrig att utvecklas. Du kommer inte att kunna bli en riktig person, liksom, om du bara följer vad andra tycker. Jag kan säga det direkt. Du kommer aldrig att bli omtyckt av alla personer. Det går inte. Det går väl om du inte säger någonting. Men då får du inte säga någonting alls. Och är det värt att leva livet och inte säga någonting? Eller är det bättre att få jättebra relationer med riktiga vänner än att vara något, en person som följer strömmen och vad andra tycker och tänker? Men det var typ allt jag ville ha sagt med den här videon. Och har ni fler frågor om kanske en diagnos eller om det var otydligt, kommentera gärna så svarar jag i kommentarerna. Och ta hand om er och tänk på vad ni säger, snälla. Och så tar ni hand om er. Hejdå!